Om det väl vet om Danas bekänner att fyren mal onödigt svar. Let's see if we can find the elevator using my lamp. Ah, there it is. There's the fixtures. They're hard to see, but if you watch closely, that three small dots, those are the buttons. Here's an ad. The lamp is falling apart. See if you can explore more of this elevator. It's not easy to see the fixtures inside here. The door is shut, I can't even move it. Kom du någon gång? Nej, jag var nyfiken på DV-hissen. Jag skulle kolla om den fanns där nere, och det gjorde den. Öppnade den? Nej, jag fick inte upp den, men jag lyste in med ficklampan och då fick man se lite av inredningen. Hur såg den ut ungefär? Så kul ut, ungefär sådana här. Fast med den här svarta, ojämna längre sned som mot i sissen där borta.